Mm. Okej, nu ska vi bara testa hur högt vi kommer prata nu här. Jag pratar ungefär så här högt. Jag brukar prata typ så här. Välkomna allihopa tillbaka till min kanal. Jag är så himla glad att vara här idag, lite extra glad för att det är så här att förra året så träffade jag en tjej som gav mig så mycket energi och som jag kände bara så här: vi är ganska lika, du vet. Vi är så här, vi är lite spralliga, vi bryr oss inte så mycket, bryr oss mycket om härliga saker men inte så mycket om så här hur man ser ut och vi är liksom lite flabbiga och så. Och hon är här. Välkommen Linda! Direkt från Göteborg! Ja, jag är så jävla glad för att vara här alltså. Ja, det är så kul. Och den här videon kommer bli så bra. Det är en stylingvideo, men det är inte vilken stylingvideo som helst. Det är en twist på. Det är en twist, det är en twin twist. En twin twist! Vi har twist, twist, twin. Exakt. För det är så här, som jag sa så kände jag bara så här, gud vi är ganska lika. Och då när jag skulle välja ut junkyard-grejer till den här stylingvideon, för videon är i samarbete med Junkyard. Ni ger rabattkod allt det där, ni kan redan det där, men ni ser rabattkoden här. Då kände jag bara så här, jag ska klä ut oss i samma person. Så jävla roligt, ja. Alltså jag är så taggad. För vi är väldigt lika också, nu har vi kort hår båda två, blonda. It's gonna be amazing, jag tycker vi kör igång. Ja vi kör med en gång, jag är så taggad. Skål i lite kaffe. Skål, skål. Alltså jag är så taggad på att se grejerna här med, för att Lisa är en jättestor inspiration för mig när jag väljer typ min stil. Så jag går alltid in på din Instagram och bara, vad har Lisa haft, om det där, kan matcha det där. Så det här ska bli så roligt att se vad du har valt liksom. Ja. Jag satte bort min kaffe här. Alltså det ser så fucking lovande ut. Första outfiten, du och jag har ju ganska lika stil. Det har vi. Vi kör ju lite så här streetigt. Och första outfiten är ett litet safeguard. Det är en snygg vardagsoutfit som vi hade kunnat gå ner på stan i, fika, vi hade kunnat gå på en förfest, vi hade kunnat liksom i princip gått till jobbet. Eftersom att vi är influencers. Så här har vi det. Wow. Och jag ska ju plocka upp samma kit till mig då. Så vi ses snart. Vi ses snart. Det är som att man ska gå ut till, såg ni lilla, hur gammal är du? 25 snart. Såg du lilla Melodifestivalen? Nej. Eller var det stora Melodifestivalen? När de kom ut i såhär rökmoln och så var de förvandlade till en artist. Har ni rökmaskin här? Ken ska nu förvandlas till Michael Jackson! Jag går och byter om nu då! Ja. Kul är det här? Så kul! Alltså vilken jävla outfit för det första. Det här hade jag lätt kunnat ta på mig. Alltså, no doubt. Ja men det känns ju verkligen som du. Topp till tå, gud ja. Älskar. Jag tycker också att det är så kul att när man har en så här helt svart outfit och bara köra något liksom neonigt, bara någon liten sån grej. Så snyggt. Allting som vi har på oss är ju från Junkyard såklart. Så ser ni någonting som vi har på oss under hela den här videon så kan ni ju klicka på länkarna här nere. Ja, ska vi gå igenom lite grann då? Vi har ett par filadojer. Filadojerna, precis. Ja. Och sen mitt favorit av hela outfiten är brallorna. Ja, men min. Fy fan vad jag kommer använda de här. Alltså så feta, så enkla. Ja. Man kan öppna hela här va? Ja, som Armin. Åh, festen! Ja, mitt upp på festen. Då blir du glad av Martin. De här byxorna har jag visat förut och det är verkligen riktiga favoriter. Det här är de som jag har visat och sen så beställde jag bara hem ett par till vecka. T-shirten är en kill t-shirt, den ligger på 99 spänn. Oj. Finns i massa olika färger och de är riktigt schyssta. Du har ju vikt upp, du får vika upp. Ja, jag har vikt upp lite. Men snälla. Jag gillar det. Jag med. Du är så äkta twins alltså. Det är helt sjukt. Måste jag tatuera halsen nu? Ja det måste du, vi hade lite eyeliner. Och så en sleeve också så bara. Örhängena är faktiskt inte från Junkyard, de är från Europen, jag länkar dem här nere också. Det är mina favoriter som jag har på mig. Jävlar, jag drog ut mitt nu. Jag fixar. De har jag på mig verkligen varenda dag. Ja, så jävla snygga, och enkla också. Då kostar såhär 20 spänn någonting. Ja, vad värt. Och kepsen är asball också. Du har en till sak med. Det har jag. Och det är fickor på. Ja. Och det är fickor på inne här. Men när jag går på stan. Jag gick på stan. Ja, jag tar mig in på låret. Ja. Och 20 gemang. Tackar. Wow. Är du redo för nästa? Ja, jag vill bara spana in mig lite till. Ja, det gör vi. Asså, om vi tänker att det här då är lite så här snygg vårig vardags outfit, då blir nästa deluxe mega. Alltså det är verkligen så här, alltså fest
Och det kommer stå ut, alltså ja. Det kommer vara grymt va? Jag gillar ju att stå ut, alltså jag gillar att synas typ ja. Och bara shit vad konstigt det där är. Det gillar jag. Shit vad konstig hon är, exakt som jag. Ja! Vi får se. Size, den är din. Oh, är det här din mamma hade? Vi får väl se. Så kan väl jag såg de här brillorna och ville ha dem, inte senare snart, men jag ville ha dem här. Ja. Och nu fixar du dem. Nu är de dina. Okej, nästa gång vi ser oss så har vi nästa outfit på oss. Alltså jag vill göra det här 150 gånger. Det här. Vi ser ut som gang. Ja, nu är vi gang. Det ser ut som musikinspelning. Ja, vi har stått här och rappat nu så här. Jag har nog så här kommit fram till att min stylingstil är typ scenkläder. Ja. Det är det jag tycker är så jäkla kul. Ja, musikvideo. Exakt. Så här over the top ja. Ja. Här, jag älskar att blanda stilar. Jag älskar att liksom leka med. Alltså, det här är ju liksom typ en byggdress. Alltså det är så coolt. Det här hade jag aldrig beställt hem. Men nu, ja. Alltså, och vi har kört samma skor igen. De här är så jäkla snygga. Ja men bara så fan. Ja jätte. Och om man beställer hem en sån här dress, vilket jag tycker ni ska göra, ni som tycker att det är kul att experimentera, så sätt någonting i midjan. För när man inte har något i midjan, ska jag visa er, då är det liksom helt formlöst så här. Men jag tycker det är lite coolt faktiskt. Absolut, men det blir lite Björnes magasin. De här ascoola glasögonen, det är faktiskt Junkyards egna med kristaller på. De är för feta. Ja, de är jättefina. Jag såg de här, de la upp dem på Instagram story och jag bara shit, jag måste fixa dem. Vad har du fixat? Vad har jag fixat? I vår och sommar med, det är perfekt med lite coola briller. Det är så nice också för det är verkligen fickor överallt. Man kan gå på festival, lägga sin mobil. Kan smuggla in sprit. Ska vi köra nästa? Nu kör vi nästa, nu jävlar. Nästa är så jäkla rolig för att jag har verkligen längtat efter att se dig i den här avsnittet. Oh, för det är riktigt så här. Alltså jag har ju alltid haft i mig lite så här Russian hooker. Alltså det har jag alltid. Jag tänker skolan här, jag är jävligt taggad på. Jag har alltid tyckt att det är lite kul och alltså köra lite den stilen. Mm, experimentera lite. Ja, men jag kommer kolla upp det jättemycket och jag vet att du kommer kunna bära upp det. Ja, jag älskar Russian hookers. Och du kommer bära upp det tillsammans med mig. Okej, vad spännande. Lila med har jag ju förstått att inte riktigt är min färg egentligen. Så det här ska bli spännande. Och ändå färgar håret lila för ett tag sedan. Alltså kolla här. What? Nu där. Ja, det här ska bli jävligt spännande. Då ses vi snart. Vi ses snart. Vi kan vara lite lightings. Hello. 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 Alltså jag älskar det här. Alltså lila. Och Leo. Alltså, det är så coolt. Nej men alltså det här är min favoritoutfit. Vad kul. Ja jag tror fan det. För den är väldigt girly. Ja fan, men det, cool. Fast cool. Ja. Alltså skorna gör jag mycket. Och typ oversized. Jag kan typ kolla på din reflection för det är samma. Så ja, vad snyggt det var. Jag precis likadan. Alltså älskar. Fan vad snyggt detta är. Alltså jag är så himla nöjd och jag är ju helt hooked på helset. Och det är ju verkligen såhär, 2019 är helset. Det finns i varenda webbshop. Gud ja. Och där är Manchester. Så det är ganska varmt trots att det ändå känns vårigt. Eller det här är ett sätt som man ändå kan unna sig nu i slutet på februari. Det här är så snyggt med tatueringen också. Att det sticker fram. Ja, där lackar det för mig. Alltså jag älskar detta. Ditt var snyggt. Ja. Och sen så de här kan man ju ta ner och såhär. Det här är precis vad jag menar för Russian Street. Och så har man en stor päls på sig också, sånt här mössa du vet. Jag gillar ju verkligen att ha over knee. Jag tycker att det gör benen så här slanka och långa. Men det här är kul. Vita t-shirten som jag berättade om som kostar 99 kronor. Så behöver ni liksom basplagg, så tycker jag verkligen att ni ska klicka in er antingen på det här eller på det svarta som jag hade i första outfiten. Alltså vad grym du är Lisa. Jag är blown away. Vad kul. Jag hade så höga förväntningar och du toppade dem. Alltså shit vad cool. Gullis. Och det här är grejer jag verkligen kommer använda också. Så kul. Och de här kan jag berätta, de här guldhalsbanden. Så fina. De kommer faktiskt i två set. Så när ni handlar om här så får man två. Åh, bestie. Kan man ge till sin bestie. Och också de här öringarna, det finns lite girly stuff inne på Junkyard. Eller hur, men det är fortfarande jävligt ballt. Det är ju inte så här glitter och liksom, utan det här är ju... Det är så cool, fast att det är tjejigt. Ja, in och handla nu. In och handla nu. På länkarna.
Lisa 15, mycket rabatt. Och nu ska jag berätta något sjukt. Oj, vet jag. För att när ni kollar på den här videon, vet jag. Vet jag? I allra högsta grad vet hon. Och snart vet ni. För det är så här att när ni kollar på den här videon så ligger det också uppe en video. Faktiskt den första videon som Mike är med i på riktigt. Just det. På din kanal. Jag har äran att sno han i min kanal. Så att inne på Rebeckas kanal ligger nu en video där Martin och Rebecka tävlar mot mig och Mike. Så den videon är ja. Också länkad här under. In och kolla. Och glöm inte att följa Rebecka. Perfekt, fy fan. Ha.